emot. Jag finner att kammaren har bifallit utskottets förslag till beslut. Utrikesutskottets betänkande 8, Förenta nationerna med mera. Kammaren tar ställning till utskottets förslag punktvis. Punkt 1, övergripande om FN-systemets reformer med mera. Här har yrkat bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 1 av Hans Wallmark med flera med Moderaterna, dels till reservation 3 av Kerstin Lundgren och Magnus Ek, Centerpartiet, dels till reservation 4 av Lars Adaktusson, Kristdemokraterna. Bifalls utskottet, bifalls reservation 1, reservation 3, reservation 4 och Solveig Zander begär votering. Kammaren ska då fastställa motförslag i huvudvoteringen. Fastställt till motförslag i huvudvotering är reservation 1, reservation 3, reservation 4. Jag finner att kammaren i motförslag i huvudvoteringen har fastställt... Är det något som är fel? Ser ingenting här. Är det någon som har begärt votering? Det syns ju inte här på min skärm. Jag ber om ursäkt för detta. Om vi får upp rätt bild. Ja, nu minsann, härligt. Nu fungerar tekniken igen. Solveig Zander, Centerpartiet, begär votering. Och då ska vi först och då ska vi också genomföra en förberedande votering som motförslag då. Bifalls, eller ska jag ta om det från början? Jag blir lite förvirrad här med den här tekniken. Jag ber om ursäkt för detta teknikstrul. Men vi börjar bli vana vid teknikstrul tycker jag. Det står emellan. Ja, jag hade liksom inte... Vet ni vad? Jag tar om hela alltihopa från början. Jag tror att det blir bäst. Ja. Då tar vi punkt 1 en gång till. Övergripande om FN-systemet, reformer med mera. Här har alltså yrkat bifall. Dels utskottets förslag till beslut, dels reservation 1 av Hans Wallmark med flera M, dels reservation 3 av Kerstin Lundgren och Magnus Ek, Centerpartiet, dels reservation 4 av Lars Adaktusson, KD. Bifalls utskottet, bifalls reservation 1, reservation 3, reservation 4 och Solveig Zander, Centerpartiet, begär votering. Kammaren ska då fastställa motförslag i huvudvoteringen. Fastställ till motförslag i huvudvoteringen, reservation 1, reservation 3, reservation 4. Och Tuve Skånberg, KD, begär votering. Kammaren ska då genomföra en förberedande votering. Bifalls till en förberedande votering, reservation 3, reservation 4. Och Tuve Skånberg, KD, begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för reservation 3 av Kerstin Lundgren och Magnus Ek C som motförslag i nästa förberedande votering om utrikesutskottets betänkande 8.1. Röstar nej för reservation 4 av Lars Adaktusson, KD, som motförslag. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för reservation 3, nej för reservation 4. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. Voteringen utfallet med 5 ja-röster, 3 nej-röster och 48 ledamöter avstår. Då finner jag att kammaren har bifallit eller godkänt reservation 3 som motförslag i förberedande, ja, en förberedande votering. Ja. Och godkännande av voteringsproposition. Röstar jag för reservation 1 av Hans Wallmark med flera M som motförslag i huvudvoteringen om punkt 1. Röstar nej för reservation 3 av Kerstin Lundgren och Magnus Ek C som motförslag i huvudvoteringen. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för reservation 1, nej för reservation 3. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. Voteringen utfallit med 11 ja-röster, 5 nej-röster och 40 ledamöter avstyrkt. Jag finner att kammaren har godkänt reservation 1 som motförslag i huvudvoteringen. Fastställande av voteringsproposition. Röstar ja för bifall till utskottets förslag i punkt 1. Röstar nej för bifall till reservation 1 av Hans Wallmark med flera M. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 1. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. Och voteringen utfallit med 25 ja-röster, 11 nej-röster och 20 ledamöter avstått. Jag finner att kammaren har bifallit utskottets förslag till beslut. Punkt 2. FNs råd för mänskliga rättigheter. Här har yrkat bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels reservation 5 av Lars Adaktusson och Fredrik Malm, KDL. Bifalls utskottets förslag, bifalls reservation 5 och Tuve Skånberg, KD, begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 2. Röstar nej för bifall till reservation 5 av Lars Adaktusson och Fredrik Malm, KDL. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja.
Klart för votering. Ja för utskottet. Nej för reservation 5. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. Och voteringen utfallit med 49 ja-röster, 6 nej-röster, en ledamot har avstått. Jag finner att kammaren har bifallit utskottets förslag till beslut. Punkt 3. Motioner som bereds förenklat. Här har endast yrkats bifall till utskottets förslag till beslut.